Jag önskar att gammelsmurfen hade skickat någon annan smurf och leta reda på hans specialsvampar. Och hur kommer det sig att de alltid finns på en läskig plats i skogen? Fast jag tycker att alla platser i skogen är läskiga. Man har ingen aning om vad man kan råka ut för här. La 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 la. Jag flyger runt och droppar dag, droppar dag, dagga dropp. Jag flyger runt och dagga dropp, dagga dropp. Jag menar, droppar dag. Det spelar ingen roll. Kors då? Jag fortsätter med dagdroppandet i kväll. Bara en svamp till och gammelsmurfen har så det räcker till drycken. Och jag kan sticka ifrån det här läskiga stället. Ah, där har vi den. Oj, det är en jättestor svamp. Hjälp! Va? Hunden också? Inte ni vet? Hjälp! Vem du än är, hjälp! Snälla, jag är ofarlig. Jag är bara en vattennymf som flyger runt och droppar dagg. Fast i det här fallet droppar daggen på mig. Snälla, hjälp mig! Vad heter det? Ja, jag vet inte. Men jag försöker. Nej, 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 det där kommer inte gå. Materialet i dag är väldigt starkt. Inget får hål på bubblan utom min magiska stav. Det är okej, var inte rädd. Äntligen fri. Åh, tack så mycket, tack så mycket. Hur ska jag kunna belöna dig? Belöna mig? Ja, vad som helst som står i min makt. Så, jag vet inte. Får jag låna din stav en stund? Ja, om du lovar att återlämna den i skymningen. Jag har massor av dag att droppa, förstår du. Au revoir! Kors, en riktig magisk stav. Den fungerar. Inget kommer åt mig här. Nu behöver inte jag vara rädd för någonting. La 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 la. Och ingenting kan ha sönder min bubbla utom den magiska staven. Ha! Jag lovar att såpbubblan inte står pall för en proppa mig. Jo, det gör den, muskelsmurfen. Ja! Stopp nu, muskelsmurfen! Alltihop handlar om lufttrycket. Om du smurfat om lufttryck skulle du inte haft några problem med att slå hål på bubblan. Fast jag å andra sidan vet allt som finns att veta om lufttryck, för jag är gammelsmurfens assistent. Och jag glasögon, smurfen! Om du lyssnat på mina råd skulle du inte behöva stå där och göra bort dig sådär. Vänta, låt mig försöka. Om man smurfar vetenskapligt som jag gör är lösningen mycket enkel. Har du lust att försöka? Just det. Nu förstår jag naturligtvis, som gammelsmurfen alltid säger, hur stort problemet än är finns alltid en enkel lösning. Vad är det egentligen fråga om här? Hjälp! Hjälp! Släpp ut mig! Släpp ut mig härifrån! Jag tycker att du såg lite orolig ut. Sluta nu, jag skojar ju bara lite. Jag förstod att det inte fanns någonting att vara rädd för. Här rädd smurfen, nej, det är överraskning. Och här är en överraskning åt dig. Va? Kors, det känns jättesmurfigt att inte vara rädd för någonting. Jag kanske till och med kan ändra mitt namn. Rädd smurfen? Gammelsmurfen, du skrämde mig. De där bubblorna kan vara farliga. Någon kan bli instängd i dem. Men gammelsmurfen... Ser du? Jag använder bara staven och sen finns det... Ja, jag förstår. Men vad skulle hända om du var på insidan och staven på utsidan då? Oj då. Du måste lämna tillbaka staven till dess ägare innan du råkar illa ut. Jo, men gammelsmurfen, bubblorna är helt säkra. Man gör bara så här. Du förstår rätt, smurfen. Inget ställe är helt säkert. Och gömma sig i bubblan varje gång man är rädd kommer inte att hjälpa, för att... Stort rut! Göm er, små smurfar! Rädd smurfen, vad väntar du på? Jag är inte rädd för stortrut längre, gammelsmurfen. Stortrut hungrig, behöver mat. Det finns ingen mat här, din stora dumma jätte. Ha? Vem sa det om stortrut? Du, stortrut, här nere, jag sa det. Rädd smurfen, det är jag. Nu är stortrut arg. Stortrut gjorde illa näsan. Jag tror att du tappat styrkan, stortrut.
Stortrut har gjort illa näsan 2 gånger. Stortrut är så tuff. Stortrut, allt visa dig. Oj då. Nu skrattar du inte åt Stortrut längre. Oj, stackars smurfen. Jag mår inte så bra. Stortrut har roligt. Smurfboll, roligt. Fort små smurfar, nu har vi chansen att rädda honom. Min stav, här är den. Smurfboll, toppen. Hjälp, gammel smurfen. Stortrut har roligt. Det där idiotiska skrattet låter bekant, Azrael. Låt oss undersöka det här. Stortrut tycker att det här är jätteskoj. Äntligen i säkerhet. Min stav. Aha, och vad har vi här då? Gargamel. Det var som tusan. Den perfekta smurfefällan. Bubblan borde hålla dem färska också. Kom, Azrael. Det är nästan dags för kvällsmat. Var är Stortrutsboll? Fort till Gargamels hus. Men hur ska vi få ut rättsmurfen ur bubblan, gammelsmurfen? En sak i sänder. Just det, en sak i sänder, som jag alltid säger. För man ska inte gå över bron efter vatten om man är... Hallå, vänta på mig! Kom ihåg nu, Azrael. Håll ett öga på vår lilla blå guldfisk. Men inte röra. Snart, Azrael. Jag är strax tillbaka med fler smurfar. Gargamel! Kom fram nu, fördömda små smurfar. Upp med garden, Gargamel. Kom fram, ruttna smurfar. Jag hatar er. Jag hatar er allihopa. Stopp ett tag. Vad är jag rädd för? Azrael kan inte röra mig. Men jag kanske kan få tag i katten. Du kan inte ta mig. Du kan inte ta mig. Rädd smurfen. Min middag! Det kommer undan! Din idiotkatt! Stoppa honom! Stoppa honom! Följ mig, små smurfar! Var är Stortrutsboll? Aha! Stortrutsboll! Stopp nu! Inte en gång till! Aha! Försvinn, Gargamel! Oj då, det var trevligt att se dig igen, Stortrut. Stortrut hatar Gargamel! Får jag leka med din boll, Stortrut? Nej. Okej, ta din övergödda kluns. Känn på den här. Släpp ut Stortrut. Släpp ut Stortrut. Nåja, en smurf är bättre än ingen. Kom nu, idiotkatt. Nu går vi hem. Släpp ut Stortrut. Vad gör vi nu, gammelsmurfen? Jag har en idé. Alla smurfar letar reda på tjocka pinnar. Ja, gammelsmurfen. Vad är gammelsmurfen? Jag önskar att jag aldrig hade sett den magiska staven. Då så, hur vill du ha dina smurfar, Azrael? Förlorade, hårdkokta eller vänstigta? Stortrut vill komma ut. Oroa dig inte, Stortrut, vi får ut dig. Då så, då kör vi. Hej! Stortrut är i bollen. Rädd smurfen! Gammel smurfen! Jag är så lycklig över att du kom! Oj då! Stortrut hatar Gargamel! Håll tyst, ditt stora fläsktryne! Jag står inte ut med en sån som du! Stortrut börjar bli arg nu! Aha! Smurfar! Det finns plats för er allihopa i min gryta! Den är inte stopp! Släpp ut mig! Så där, jag Stortrut. Smurfar håller alltid vad de lovar.
Stopp på dem! De har staven! Nu kan Stortrut spela boll igen! Snart framme, gammelsmurfen! Hjälp! Min stav! Varsågod, du får den! Tusen tack! Det är nästan dagdroppsdags! Kära någon då, bäst att släppa ut den elaka trollkaren! Kära vattennymf, jag undrar om du vill göra mig en tjänst? Ja visst, gammelsmurfen! Vad sägs om att vänta tills Stortrut har lagt färdigt med dem? En sån utmärkt idé, gammelsmurfen! Nej, jag skojade bara. Det var så att du var flest. Jag lovar, på heder och samvete. Stopp nu, vänta! Aj, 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 aj,